Beräkna värdet av uttrycket 3x minus y för x är lika med 4 och y är lika med 2. Vi kan börja med det. Så har vi här 3 multiplicerat med x är ju 4. Subtraherar med y är ju 2. Så får vi prioriteringsregel. Vi måste börja med multiplikation. Så har vi 12. Subtraherar med 2. Och då har vi 10. Sen b. Då har vi 3 multiplicerat med x är 4. Subtraherar med 3. Och så y är 3. Så är det fortfarande 12, men subtraherar vi med 3. Då har vi 9.